Är du en sån som vaknar glad? Alltid vaknar jag glad, men det kanske inte tar så många minuter innan jag blir på sämre humör under morgonen av olika orsaker. Det kan man, jag är väldigt realist och grubblar över allt möjligt som ska hända under dagen och under veckan. Vår gäst idag är mångsysslare inom underhållning. Han är journalist, programledare, sångare, kompositör och företagare. Han är bekant för många från radio och TV och han är alltid glad, eller stämmer det? Välkommen Thomas Lundin. Tack så mycket. Väldigt ofta är jag på gott humör, men frågar du min hustru så kan det nog vara att hon inte helt håller med. Men nu är jag oftast glad, det är jag faktiskt. Jag vaknar alltid på gott humör. Sen kan jag bli förbannad under dagen, men jag är alltid glad när jag vaknar. Ja, din profil är ju ganska positiv skulle jag säga. Ja. Jag har åtminstone upplevt att du är säkert Svensk-Finlands mest positiva person. Oj. Hård konkurrens dock. Det låter ju jättefint tycker jag, för jag ser det ju som en positiv egenskap att vara positiv. Mm. Men sen så finns det ju också något som kallas en sån här toxisk positivitet. Där man liksom på något vis inte tar tag i sitt liv utan man bara låtsas att allt är bra. Och den fällan vill jag nog inte falla i. Ja, eller om någon annan har problem att man på ett sätt liksom kylar över. Precis. Via positivitet. Exakt, och allt kommer att bli jättebra och liksom så här. Att man slätar över allt. Exakt, ja. Det tror jag är farligt. Men vad gör det arg då? Vad som gör mig arg, till exempel dålig service, kan jag bli helt superprovocerad av. Människor som jobbar i serviceyrken och är sura på jobb. På ett sätt är de komiska, men efter en stund landar jag i att de är komiska, men först blir jag alltid på dåligt humör. Hur märker motparten det då, när du blir på dåligt humör? Kanske de märker att jag inte är så där positiv som min image är. Liksom då tappar jag lite det på något sätt. Men det finns många saker som gör mig förbannad. Orättvisor gör mig förbannad. Inskränkthet. Människor som är självcentrerade och inte kan ta in andra människor och som inte kan vända och vrida på olika perspektiv utan är liksom fyrkantiga i sitt eget. Det kan nog provocera mig. Vi nämnde här i början att du har många titlar. Om du själv får välja en titel så här när du ska presentera dig, vilken är den titel du då väljer? Pappa kanske allra först. Men om ni tänker så där yrkesmässigt så kanske artist. Men journalist är jag ju till utbildningen och sen jobbar jag mycket som skådespelare också. Det blir ändå många alternativ. Det blir ganska många. Så det har kanske att göra med sammanhanget. Jobbar jag med teater så är jag skådespelare och jobbar jag med musik så är jag artist eller låtskrivare. Och jobbar jag med journalistik och media så är jag journalist. På tal om artister. Har det hänt att folk har blandat ihop dig med Thomas Ledin? Ja, många gånger har det hänt. Har du blivit bokad? Ja, nej. Jag har inte blivit bokad på keikka, men en gång på en visfestival i södra Sverige så vet jag inte om de i misstag gjorde det eller om de gjorde en fuling. För de skrev att Thomas Ledin uppträder där och det var massor med människor. Mera publik än vad de någonsin tidigare har haft. Och där satt en massa människor med Thomas Ledin t-shirtar och Thomas Ledin vimplar. Och de grät när jag gick upp på scenen. Och du inledde förstås med sommaren är kort. Det gjorde jag inte. Jag har ju en sång som heter Sommar för evigt igen. Jag påstår ju att sommaren inte alls är kort utan att den är evig. Mm. No, om vi skulle gå tillbaka till din barndom, Hangö. Mm. Du är född i Hangö, uppvuxen där. Stämmer. Hur såg din barndom ut när du växte upp i Hangö? Jag växte upp i en kärleksfull familj med mamma och pappa och fyra barn. Jag brukar säga att det var en kärleksfull arbetarmiljö. Pappa jobbade i hamnen i Hangö och mamma jobbade hela sitt liv på dagis. Och jag var nummer tre i en syskonskara på fyra, den bästa platsen man kan ha. Jag hade en storebror, det är det bra för alla pojkar att ha. Och jag hade en stora syster, vilket också är jättebra. Jag lärde mig tidigt förstå mig på kvinnor och flickor. Och i 11 år var jag yngst. Och sen tjatade jag i många, många år att kan inte mamma och pappa försöka få ett barn till. Och så äntligen kom min lillebror. Så jag tycker att jag är på den absolut bästa platsen där i den där syskonskaran. Ganska länge var jag yngst,
Men sen fick jag bli ett sånt där mellanbarn, vilket passade mig ganska bra. Mm. Finns det andra personer i Hangö som har påverkat din uppväxt och påverkat dig, din mor och far och dina syskon? Absolut. De som har påverkat mig kanske allra mest, eventuellt ännu mer än mamma och pappa, är mina mor och farföräldrar. Mommo och Muffi och Fammo. I Hangö alla? I Hangö. De bodde alla i Hangö, några kilometers radie därifrån. Så alltså under mina 19 första levnadsår så vågade jag nästan säga att jag hade en daglig kontakt både med Fammo och mommo och muffa. Min farfar dog tidigt, han dog när pappa bara var ett år gammal i sviten av en krigsskada. Men alltså, de har verkligen, hur ska jag säga, varit arkitekter i mitt liv på något sätt. Både mommo och fammo som jag har umgåtts mycket med, och jag har på något vis vuxit upp i någon sån här kärleksbubbelbad som de höll bubblande. Är det därifrån din positivitet? Jag tror det. Trygghet? Trygghet, absolut. Och sen en närvaro. Det var väldigt kommunikativt. Man pratade om allt och man pratade mycket. Och det fanns obegränsat med tid för det här barnbarnet. Så jag tror att det har verkligen påverkat mig. Men sen så inser jag ju också, ju äldre jag blir, så tycker jag att det blir tydligt att vi är genetiska varelser, vi människor. Jag börjar vara så gammal att jag har vänner som har dött i sjukdomar som man oftast förknippar med människor som har dåliga levnadsvanor eller sådär. Och då tycker jag att det blir ganska tydligt att vi spelar alla ett genbingo innan vi föds. Och föds man med en bra genuppsättning så klarar man sig bra i livet, och föds man med en lite sämre så kan man få alla möjliga allvarliga sjukdomar. Mm. Hur väl man än sköter om sig. Mm. Tänker du genetiskt något annat också än bara fysiska egenskaper? Och psykiskt också, det tror jag definitivt på. Att man föds med ett grundsinne. Och sen förstås den där miljön som man växer upp i, mommo och fammo, också mina fina föräldrar. Allt det där har säkert gett det. Mm. Men sen tänker jag också att allt i livet är ett val. Man kan välja att vara glad utan att för den skulle bli en sån där toxiskt positiv människa. Och det är också definitivt ett val att vara negativ, och också ett val att inte välja. Det ska man också komma ihåg. Varje gång man inte gör ett val har man gjort valet att inte välja. Mm. Tillbaka till Hangö en stund. Hade du något sommarjobb som ung i Hangö? Vad gjorde du då? Många. Mitt första sommarjobb var att dela Etelä Uusimaa, en sån här gratistidning som finns där i de trakterna. Sen jobbade jag på min morbrors matrestaurang med att skala potatis och diska. En sommar tryckte jag norska porrtidningar på Hangö tryckeri. som gjorde det på den tiden. Och sen så jobbade jag på matbutik i många år. På den tiden när det ännu fanns en massa servicediskar i matbutiken. Det fanns köttdisk och fiskdisk och grilldisk. Sålde du kött eller korv eller fisk? Allt det där. Man var liksom med på hela. Det fanns liksom ett sånt här långt L inne i butiken. Där det idag, samma butik finns kvar, men där finns bara någon sorts hyllor idag. Ja. Jag har också varit korvförsäljare. Ja, det har jag också faktiskt. Jobb. Har du också varit? Chimito. Ja. Delikatessdisken heter det. Ja, precis. Ja. Jag tyckte att det var jätteroligt. Då har vi nog gemensamt alla. Absolut. Alla har sålt korv. Ja. Service tyckte jag var jätteroligt att ge. Och i Hang på den tiden så det fanns ju redan på den tiden jättemycket turister där. Så man fick öva sin skolengelska och skoltyska och sådär. Men det var intressant att du nämnde den här arbetar. Bakgrunden eller arbetarmiljö. Hur har det format dig? Jag tror att det har format mig på ett sånt sätt att vi har ju talat mycket om nepo-babysar i svensk Finland. Ja, aktuellt tema. Aktuellt tema. Jag är definitivt ingen nepo-baby. Jag har gjort ganska mycket i livet, men allt jag har uppnått har jag uppnått av egen kraft. Förstås har jag ju liksom fått jättemycket kärlek och en trygghet i barndomen som kanske har gjort att jag har våga ta för mig av det som jag vill göra. Men ingenting har jag fått av någon sorts kontakter. Så att vad det gav mig var en total frihet
att bli vad jag ville. Det fanns aldrig något krav på någonting, på att man skulle klara sig bra i skolan eller att man skulle gå i gymnasiet eller att man skulle studera på universitetet. Jag var den första i släkten som studerade på universitetet. Mina föräldrar tyckte att det var roligt och kanske lite konstigt att jag var sån. Men de uppmuntrade mig att göra allt vad jag ville. Men det gav också den där fullständiga friheten som gjorde att jag aldrig har känt mig stressad eller känt av några förväntningar som finns att det här måste jag nu uppfylla för att mamma och pappa ska älska mig. Så att på många sätt var jag en underlig unge i vår familj, det inser jag. Jag har liksom från början tyckt om teater och visor och poesi. Min pappa spelar fotboll och sysslar med jakt och fiske och mecka på bilar. Allt sånt här som jag har varit helt ointresserad av. Så jag var en konstig unge, men de lät mig bara hållas och sa att inte förstår vi alltid vad du håller på med, men det ser ju jätteroligt ut för dig, så fortsätt, heja heja. Var det dina intressen som gjorde sen att du lämnade Hangö i något skede för att studera? Och har du ännu Hangö med dig så här i vardagen? Upplever du dig som en Hangöbo? Jag har nog en väldigt stark Hangö-identitet, det har jag. Men jag har ju inte bott där sen jag var 19 och jag fyller 49 nu i vår. Så jag har ju nog varit borta därifrån väldigt länge. Men det är klart att jag är Hangöbo och jag bor ganska nära gravgården i Ekenäs. Så jag tänker på döden varje dag när jag går förbi där. Och då brukar jag alltid tänka, där vill jag inte ligga. Det är liksom på matbutikens bakgård som gravgården i Ekenäs ligger och jag har tänkt att där vill jag inte vara. Så att jag lever gärna någon annanstans, men jag är gärna död i Hangö. Jag flyttade ju också till Helsingfors och studerade och sen träffade jag min hustru och då flyttade vi till Ekenäs. Eller hon bodde där, så jag flyttade sen dit. Och det var nog lite svårt, speciellt under första åren, att kalla sig själv Ekenäsbo. När jag presenterades någonstans som Thomas Lundin från Ekenäs så skannade jag alltid publiken för att se att finns det någon Hangöbo där. Var du tvungen eller ville du skapa den identitet egentligen? Nej, inte vet jag om jag någonsin har brytt mig om det där egentligen. Det har aldrig varit en fråga för mig personligen. Det har mera varit det där att man vill inte irritera folk i onödan. Så länge kallade jag mig Hangöbo trots att jag bodde i Ekenäs. Och sen så grundades ju tack och lov Raseborg. Och då tycker jag att det blev mycket lättare att kalla sig raseborgare. Det var liksom mindre laddat. Mm. Det kanske var ett klokt drag att grunda Raseborg. Ja. Ja. Åtminstone för dig så var det helt ja, så är det. Lycka. Ja. Men hej, du nämnde din fru. Ja. Så nu när vi har gjort research på dig. Så hittar man ju inget snaskigt. Genom god och vad heter det, helylle. Men det som vi hittade var att du har friat till din hustru samma dag som ni träffades. Samma kväll. Sant. Hur i helsike? Därför för att jag bara insåg att där är hon. Och så funkar jag. Var det genast eller efter en timme eller efter? Efter kanske tre timmar. Jag insåg det direkt, men jag tänkte att jag kan ju inte fråga riktigt genast, så jag väntar några timmar. Sen köper jag bil på samma sätt. Jag ser den och så köper jag den. Så väljer jag mat på en restaurang också. Jag ser direkt på menyn vad jag vill ha. Och så väljer jag det och så ångrar jag mig aldrig. Jag har aldrig ångrat ett bilköp. Jag har aldrig ångrat att jag gifte mig med min kära Sonja. Men vad svarade hon? Hon sa, gå hem till din mamma. Hon är nämligen 13 år äldre än jag. Och jag var 21, hade just kommit ut ur armén. Hon var 34 och hade tänkt att hon skulle börja gifta sig och skaffa barn och sådär. Och hade absolut inte tänkt gänga ihop sig med någon 20-åring. Men sen stod jag på mig en tid och så gav hon nog med sig och så blev det vi. Fick ni mycket kommentarer om er åldersskillnad eller? Ganska lite egentligen. Vi tyckte själva att det var lite konstigt till en början. Vi träffades i början av en sommar, det var i juni. Och den hösten skulle jag börja studera på Sossokom. Så vi kom sen så där ganska snabbt överens. Vi märkte ju att vi liksom inte kunde låta varandra vara. Och vi drogs till varandra
som magneter hela den där sommaren. Men då hade vi liksom en sån där överenskommelse att 1 september då tar det slut. Då flyttar jag till Helsingfors och ska vara fri och ledig. Det var hennes idé, det var inte min. Hon tyckte liksom att du ska iväg nu och studera och liksom springa av dig. Och det så här. Och var det första gången du var kär? Nej. Det var det inte alls. Jag har alltid haft väldigt lätt för att bli kär. Så jag har nog varit kär många gånger, men aldrig på ett sånt sätt. Det var verkligen en väldigt stark passion. Mm. Och det var helt på riktigt som jag friade till henne. Jag bara insåg att där är den här kvinnan som jag ska gifta mig med. Men hur länge tog det för henne att svara ja? Nå, alltså så där indirekt så kom det väl ett ja redan den där första natten. Du tolkade så. Jag tolkade så. Men det här var 95. 96 var ett skottår. Och då friade hon till mig på skottårsdagen. Förr sa man ju att kvinnor får fria på skottårsdagen. Så hon hävdade... Det är väl ännu. Då kanske det är så. Hon hävdade att det var hon... Eller hon hävdar alltid att det är hon som har friat i mig. Mm. Men det stämmer inte alls, det var jag som friade först. Nu har man märkt av, det känns kanske lite tradigt med det här ålderskillnaden, men att har det liksom haft någon inverkan på er dynamik eller tycker du att det spelar någon roll? Det är jättesällan vi har tänkt på det. Det som det ju gav en direkt inverkan på var det att jag blev en ganska ung pappa. Jag var 25 och 27 när våra barn föddes. Jag hade kanske föreställt mig, man har ju en massa planer i det. Jag hade tänkt att kanske jag får barn där när jag är 35, sådär, som folk brukar få. Hur gammal var du? Jag skulle ha varit 27. Ja, men då var du ju ganska ung också. Eftersom som min fru då är 13 år äldre och väldigt många i vår bekantskapskrets hade fått jobba många år på att få barn, så trodde vi att det är en sån där process som tar en 3, 4, kanske 5 år, så hade det gjort för många. Så vi började, vi insåg att ska vi ha barn så borde vi gifta oss ganska snabbt då. Och sen började försöka få de där barnen. Men vår son kom nog på första försöket så att han kom väldigt tidigt. Så att det brukar jag säga att det egentligen är det enda liksom inverkan sådär. Jag brukar aldrig tänka på att vi har den där åldersskillnaden. Min fru brukar säga att det känns som att jag är 13 år äldre än hon. Och många gånger har hon rätt i det kanske. Har du varit en sån gammal själ från början? Ja, nu skulle jag säga det. Det låter jättefint och kanske lite pretentiöst att presentera sig själv som en gammal själ. Jag kan kanske säga att jag har varit lillgammal. Det låter mera down to earth. Men alltså, ja, nu tror jag att jag har en gammal själ. Jag har ju som sagt trivats jättebra med mommo och fammo. Fammos alla systrar i Västanfjärd, där var jag på somrarna mycket med dem. Ja, hur är det mina minnen utanför Hangö och din barndom och Kimitöön och Västanfjärd? Ja. Jag hade faktiskt koll på här att du har rötter i Västanfjärd. Ja, min fammo är född och uppvuxen i Västanfjärd. Vilka sommarminnen har du därifrån? Helt underbara sommarminnen har jag därifrån. Långa semestrar. Varje sommarlov var jag där tillsammans med min fammo. Min fammos barndomshem stod kvar. Det hade tagits över av en av hennes systrar och hennes man. Men alla min fammos systrar kom hem dit på sommaren och fira sommar där tillsammans. Så där kunde jag bo som enda barn med 5-6 gamla tanter. Och gamla mommo levde på den tiden ändå. Alltså min fammos mamma som hette Selma som var född 1890. Och hon blev gammal och var helt klar i huvudet ända till slutet. Så det är lite häftigt att jag har varit god vän och kompis med en kvinna född 1890. Och där fanns under ytan så fanns det väldigt mycket sorg. Min farfar som hade dött. Och så att jag menar det, jag vill inte heller måla upp det som liksom någon sån här där det bara ständigt var solsken. Alltså där fanns, jag menar den där generationens människor hade ju verkligen gått igenom jättemycket svåra saker. Och det låg där hela tiden under ytan, men jag tror att de här starka människorna lyckades på något vis koka ner det till någon sorts livsvisdom, att positiviteten vinner och att livet vinner och att man kan välja glädjen.
Så att det är nog kanske därifrån det kommer också det där att, ja, det där positiva som vi talar om. Du har ju kanske också delvis överfört det här till ditt yrkesliv, att du bjuder ju in delvis dina följare via sociala medier, åtminstone till en del att följa ditt privatliv också via sociala medier. Att har du där någon tankegång eller har du satt någon gräns för att vad du öppnar upp och vad du visar? Absolut. Jag tycker att jag har en ganska klar gräns mellan det personliga och det privata. Jag vill jättegärna vara personlig med min publik och med mina följare. Men det privata delar jag sällan. Eller aldrig egentligen. Och det har alltid känts helt självklart för mig. Ända sen jag menar, mitt stora genombrott var kanske ändå när jag började jobba på TV. Då var jag 20-28. Så jag var ju redan tvåbarns pappa och husägare i Ekenäs, så var ganska så där. Jag hade liksom, jag hade mitt privatliv väldigt liksom. Så din roll som pappa och som din familj och din hustru, så du har hållit dem liksom så här på sidan om? Till en början, ja. Jättemycket. Till en början alltid i olika intervjuer sa jag bara att när det liksom var så där, att har du familj? Ja. Mm. Liksom, jag ville inte alls plocka in dem. Men sen har jag i något skede börjat säga jo, hustru och två barn. Och sen har båda mina barn synts en del i det offentliga också. Båda två på liksom helt på egna premisser och av egen kraft och genom olika engagemang som de har haft. Och då tycker jag att i det skede blev det sen ganska naturligt för mig att säga att de heter Lukas och Maja. Mm. Att folk vet att Lukas Lundin och Maja Lundin är mina barn. Men du är din passion, man ser på dig, man upplever dig som en passionerad människa. Att är ditt jobb också din passion? Att har du lyckats förena din passion och via ditt jobb, ditt arbete? Absolut. Och sån är jag. Så måste vara. Varje gång som jag känner att jag inte brinner längre för något som jag sysslar med, så går jag vidare. Finns det något på din fritid du brinner för som inte är jobbrelaterat? Massor. Framförallt att bara vara. Jag tror att den vanligaste fördomen om mig är att jag ständigt är igång, att jag har 1000 projekt, att jag aldrig kan varva ner. Jag är världsbäst på att varva ner. Jag kan göra ingenting. Jag kan på riktigt skrota omkring i kalsonger och yllesocker hemma en vecka eller två eller tre, om det bara ges den möjligheten. Och har gott samvete ändå? Absolut, jag har aldrig dåligt samvete för att jag ingenting gör. Mm. Det är så jag laddar batterierna. Men har du alltid jobbat parallellt med många projekt och uppdrag inom yrkeslivet? Ja, det har jag nog egentligen. Allra först så kom ju det här artisteriet in. Jag var bara 14-15 när jag gick med i Visans vänner i Hang. Vilket var jätte också. Det är också en sak som har format mig, tror jag. Jag kom dit, blev en medlem som vem som helst. Jag var 15 år. De som var näst yngst i gänget var kring 25. Och sen var de flesta 40, 50, 60. Och de blev mina vänner. Alltså jag fick en massa vuxna vänner som tonåring. Som inte var mina föräldrars vänner, utan som var mina. Och min son har varit politiskt aktiv och lite samma hände med honom. Och jag blev så glad när jag såg det där, för att det är så viktigt. Och man kan få så mycket input av andra vuxna människor som inte ens föräldrar. Har du alltid blivit bemött med respekt när du hoppar mellan de här lådorna så att säga? Eller har du någon gång fått det här att du ska hållas vid din läst liksom? Ja, alltså hemskt många människor tänker ju så. Men det bekommer inte mig. Mm. Jag går glatt vidare och gör det vad jag vill göra. Men du har ju varit med i många, en massa radio- och tv-produktioner. Vilken är din favorit? Kan du välja en? Alltså det som jag tycker att har varit väldigt roligt att jobba med är Vegas sommarpratare. Som jag jobbar med också just nu. Så skapar vi de programmen som ska sändas i sommar. Det tycker jag att har varit väldigt roligt att göra. Men sen hade det nog varit också jätteroligt att göra de här frågesporterna, Slaget på lager, på Resande not. Det har ju varit ganska mycket tal om frågesporter den här våren här i Finland nu när vi har gjort På spåret på finska. Och utan att nu liksom börja racka ner på någonting som några kollegor gör, så kan jag ju säga att jag har med stolthet tänkt tillbaka på det vi har gjort. Och vi fick en Venla också, bästa underhållningsprogram.
Så det är jag nog stolt över. Men jag tänkte ännu säga med de där parallella karriärerna att det börjar med musik. Och ganska tidigt så började jag få betalt för att sjunga. Alltså i de sena tonåren åkte jag omkring i Finland och till och med i Sverige och uppträdde. Så jag hade liksom en sån där artistkarriär på gång egentligen redan innan jag sen då blev journalist. Och innan teater som var ett sånt här stort intresse, en stor passion jag hade som hobby innan det sen också blev ett yrke för mig. Så det har gjort att jag har aldrig varit bara artist eller bara journalist eller bara skådis. Hur har det funkat på TV? Har du alltid blivit uppringd och erbjuden de här uppdragen eller har du kommit med egna idéer om koncept du nämnde? De är alla mina egna. Okay. Ja. Det är egentligen det jag tycker är allra roligast. Att hitta på nya koncept. Och sen har jag egentligen ett ganska litet behov att synas som programledare i TV till exempel. Det har nu mest bara blivit så att när jag nu har idéer fram det så finns det nu inte någon annan som vill och kan göra det så får jag väl göra det själv då. Men jag tycker alltid att det är roligast att planera. Och sen när man kommer till den fasen där man ska börja förverkliga det där som man har planerat. Så då fejdar jag redan lite ut och börjar planera nästa grej och drömma om det. För det tycker jag är det roligaste. Det låter som en startup-entreprenör. Alltså lite. Det skulle jag kanske. Kanske det är det jag ska bli när jag blir stor. Har du någon bakgrundskraft som hjälper dig att slutföra det här? Ja, och jag är nog alltså bra. Jag har hög arbetsmoral. Så allt jag har lovat att göra så gör jag absolut och jag sätter den ära i att göra det bra. Och det är helt roligt att vara programledare också, men det är inte det roligaste som finns. Liksom. Det är inte därför jag kommer med de här idéerna, för att jag ska få vara programledare själv. Utan jag ser att någonting behövs och så idéer jag fram någonting kring det. Om du idag skulle få välja jobb helt på nytt, skulle du då välja att börja jobba med det du gör idag eller något helt annat? Jag skulle nog välja allt, tror jag. Mm. Sen brukar jag säga att om jag vinner på Eurojackpotten 90 miljoner och har obegränsat med pengar så skulle jag vilja starta ett hospice. Jag har alltid varit jätteintresserad av döden. Och jag vet precis vilken tomt i Bromarv jag skulle köpa. För nu har jag ju då obegränsat med pengar. Mm. Så köper jag det och bygger ett hospice, världens bästa dödsplats dit folk får komma och dö lyckligt. Mm. Hur skulle det skilja sig från dagens palliativa vård? Alltså inte är någon expert på dagens palliativa vård, men jag tänker att smärtlindring, både för själen och kroppen, det skulle liksom vara A och O. Så det var vid havet? Absolut vid havet. På det viset är jag ju Hangebo. Fast det skulle vara i Bro. Ja, absolut. Men det där, ser du den där blandningen av Hange och Raseborg igen där. Så alltså det är på riktigt någonting som jag tycker att skulle vara intressant att jobba med. Eller jag tycker att någon borde jobba mera med det. Och jag skulle gärna vara med och idéa fram det. Min mormor dog för ganska exakt ett år sedan. Och jag var med när hon dog och följde henne in i döden. Och det var nog en av de häftigaste upplevelserna i mitt liv. Barnens födelse och mormors dödsögonblick skulle jag säga att var exakt samma sak, men bara omvänt. Du nämnde sommarprat. Mm. Och kan du berätta om din roll? Det är ju en institution i svensk Finland och förstås också i Sverige. Framförallt i Sverige. Konceptet har kommit. Ja. Men det har ju blivit jätteviktigt för många i svensk Finland också att det hör till att man lyssnar alltid på sommarprat och man kollar in vem som är sommarpratare. Vill du Vegas mest lyssnade radioprogram och störst på arenan. Berätta om din roll i det programmet. Jag är redaktör och vi börjar alltid med den nya säsongen genast i augusti. Slutet av augusti håller vi de första mötena och börjar fundera att hur ska det se ut nästa sommar. Vad funkar den här sommaren? Vad funkar inte? Vad kan vi utveckla? Och så börjar vi redan där idea namn. Vem ska vi be att ska sommarprata nästa år? Och så brukar vi landa på en lista där mellan 350 och 400 namn ungefär som ska
sen då gallras ner till 35. Så det är en av de där första uppgifterna, att fundera hur konceptet ska utvecklas till nästa sommar, vilka är möjliga pratare. Och sen att börja kontakta de här pratarna och sen att vara med då hela vägen från början till slut. Det vill säga, om jag ber att du ska sommarprata, så funderar vi tillsammans hur du skulle kunna bygga upp det, vad är ditt tema, vad vill du prata om, vad vill du inte prata om, på vilket sätt ska vi närma oss det här temat som vi... Hur stor frihet har sommarpratarna, eller finns det ett strikt manus man måste hålla sig? Nej, inte alls. Alltså, till en början så tycker jag att sommarpratarna har jättestor frihet. De får verkligen liksom helt drömma fritt, vad vill de tala om. Men sen så måste man ju koka ner det till 57 minuter radio. Och då kommer det ju liksom vissa begränsningar med det sen. Man kan inte tala 2 timmar, det är 57 minuter. Och hur ska du få det här sagt på 57 minuter? Vad är det vi ska välja bort? Det handlar aldrig om att hur ska vi få ihop 57 minuter. Det handlar alltid om att välja bort. Vad ska vi inte ha med? Mm. Och så, sen är jag med när själva programmet spelas in, coachar i studion. Målet är ju att få det att låta så naturligt som möjligt, inte så uppläst. Sen klipper vi ihop programmet och så sänds det. Mm. Och det där gör man då många gånger om per säsong. Har du räknat hur många det har blivit? Hur många sommarpratare? Det borde vara kring 150 för mig. Finns det någon som du kommer speciellt ihåg av någon anledning? No, det som jag nog aldrig glömmer är Marit Feldt-Ranta, som ju gjorde ett klassiskt sommarprat då när hon visste att hon skulle dö. Hon var redan inom palliativa vården. Och hon dog i november det året, men vi spelade in redan i april. För vi var ju inte alls säkra att hon skulle leva ens när programmet skulle sändas på sommaren. Och det är ju det mest lyssnade klippet på arenan någonsin, fortfarande. Ett jättefint sommarprat. Och det var en process som jag aldrig glömmer. Jag är god vän med var och är god vän med Marit från tidigare, så jag kände henne bra. Och hon var ganska sjuk när vi spelade in det. Men jag tänkte att jag ställer ändå frågan till henne. Och så tackar hon ja. Ja, den processen glömmer jag aldrig. Om vi skulle förflytta oss en stund till Åbo, när jag nu råkar sitta här med två personer med koppling till Åbo Svenska Teater, så tänkte jag väl fråga att Sanna har jobbat där och du är ganska nyutnämnd vice ordförande i styrelsen för Åbo Svenska Teater. Så stämmer. Vad har du för förhållande till Åbo Svenska Teater? Åbo Svenska Teater är ju min regionteater, eftersom jag är född och uppvuxen i Hange och bor i Ekenäs. Så jag älskar teater redan som barn. Det var min mommo som på något vis öppnade teaterns magin för mig. Hon gick alltid på teater. Och framförallt när OST kom till Hange. Och det gjorde de ju en par gånger per år. Så för mig var på något sätt OST den teatern. Och så ordnades det teaterbussar från Hange på den tiden. Kanske ännu, men framförallt på den tiden. Fullsatta bussar med människor som åkte iväg till OST. Den här vackra teatern. Har du tankar kring att hur ska OST se ut i framtiden nu när du kan vara med och påverka beslutande organen där? Jag tycker ju att OST ska fortsätta att göra teater som berör. Det tycker jag är det allra viktigaste. Jukka Aaltonen har gjort ett fint jobb som teaterchef och han går ju nu i pension. Och så har vi utsett Kiireimi Pohtokari till ny teaterchef. Och jag har stor tillförsikt. Jag är säker på att vi gjorde ett bra val där och jag tror att Kiireimi kommer att göra mycket gott i huset. Göra teater som känns relevant för publiken. Det är ju det handlar om. Det är ju det som allt handlar om också. I det som jag jobbar med. Jag måste sjunga sånger som är relevanta. Jag måste göra program som är relevanta. Upplever du det viktigt med den här regionala funktionen, superviktigt. Rollen som Åbo Svenska Teater har. Ja. Verkligen. Du har själv medverkat i musikaler. Ja, absolut. Ska det bli musikal på STC? Det hoppas jag att det blir, och det vet vi ju att det blir i höst. Den här Something Rotten med musikalen om William Shakespeare. Kommer vi att se Thomas Lundin på STC? Det hoppas jag. Det är faktiskt den enda av våra
teatrar som jag inte har jobbat på. Jag har jobbat på Svenskis i Helsingfors. Jag har jobbat mycket i Vasa. Och kommer faktiskt att vara i Vasa nu det kommande spelåret. Så jag ska spela musikal i Vasa och två andra pjäser. Vad ska du göra då? Den här nyskrivna musikalen Vänd om min längtan, baserad på Ann-Louise Bertels utvandrarepos, musik av Thomas Enroth, texter av Åsa Ginda, sångtexter, och regi av Erik-André Widsten. Så där ska jag vara med. Och så i två andra pjäser som är minst lika roliga och minst lika utmanande, men det har ännu inte sagts offentligt vad det är för pjäser, så jag ska inte avslöja. Så nu ska vi ta några snabba frågor. Och det är det värsta jag vet. No, jag har förstått att det är så antingen eller. Är det någonting som verkligen beskriver mig som person? Så är det både och. Jag menar, jag har ju inte kunnat välja vad jag ska jobba som heller. Jag väljer alltid allt. Men det är inte bara både och frågor. Okay. Så du kommer inte undan. Nej, det är antingen eller. Vi börjar med en enkel fråga. Okay. Hangö eller Raseborg? Men alltså. Ja, alltså jag vill ju spontant säga båda. Jag bor i Raseborg, men det är klart att Hangö har en jättestor del i mitt hjärta. Så om ni nu har en sån här liksom osynlig pistol mot min tinning, så säger jag Hangö. Men helst skulle jag säga båda. Alla tiders bästa schlagerlåt, Eurovisionslåt. Oj, det är svårt. Men kanske La det svinge med Bobbis också. Jag har en teori om att det året man är 11, den låten som vinner det året, det är en människas favoritlåt. Vilket år är du född? 79 plus 11, 90. Då borde din favorit vara Insieme. Ja, det är det inte. Unite, unite, det är Europe. Det är de sämsta som jag vet. Okej, nu där funkar det inte. Men jag var också lillgammal, så kanske jag kan... Kanske det var 89. Någonting på 80-talet. 89 var ju alltså... Nej, den var dålig. Det var Jugoslavien. Men 88, Céline Dion. Mm, den är ju liksom i topp 3. Vilka år är du född? 68. 68, så 79 borde vara din bästa. Halleluja. Nej, det var nog kanske inte så bra. Okej. Okay. Ja, men jag är född 74 och Bobby Sox vann 85. Just det. Om du skulle vara 75 så skulle det vara Sandra Kim. Ja, exakt. Hon är född 86. Mm. För att återgå till konceptet, snabba frågor, så ska jag ställa. Vad är värre, att glömma en replik i en pjäs eller att få torrhosta i direktsändning? Att få torrhosta i direktsändning? Absolut. OST eller Svenskis? OST. Vilken är den skådespelare du skulle vilja umgås med en dag? Jonas Karlsson från Sverige. Vilken är din bästa låt? Den som du har skrivit själv. En som jag tycker väldigt mycket om själv heter Våga falla. Den har jag skrivit texten till. Och Anna Döbling, vissångerska från Gotland, har tonsatt den. Den är jag stolt över. Men det är lite som med de där sommarpratarna som jag sa, att alla är viktiga. Så på samma sätt är det ju med de här låtarna jag har gjort, annars skulle jag inte ha gjort dem om de inte skulle vara viktiga. SDP eller SFP? SDP. Vad är den bästa responsen du har fått? En mamma som hade en sur och vresig tonåring hemma, som hade vägrat tala med henne på flera veckor. Just innan jul hade liksom helt bara stängt ut sin mamma och hållit henne på halster och vägrade kommunicera med henne. Kom dagen före julafton ut ur sitt rum och gick och gav mamman en kram och sa att mamma kan vi inte förlåta varandra och lyssna på Tomas Lundins julskiva. Och det är ett sånt där mejl som jag ibland läser och blir ganska berörd av. Och det är någonting med, det är en sån bra påminnelse om att som artist så kan man aldrig vara medveten om när man har varit med i människors liv. Mm. Men du är ju schlagerexpert och vi har talat alldeles för lite om Eurovisionsfenomenet. Det är helt tillräckligt. Nej, du måste göra en specialare bara om Eurovision. Tycker du om Eurovision? Ja, jag älskar det. Gör du? Ja, verkligen. Och du erkänner det dessutom? Absolut. Det är lite unikt. Jag älskar det. De flesta låtsas ju att de inte har tittat, men ändå är det mest tittade programmet. Ja.
varje år. Ja, man måste hitta sådana vänner som man kan nörda sig ihop. Det är lite för många låtar nu för tiden, det borde vara lite mer kompakt. Du har blivit gammal, Tom. Men. Vem är? Ja. Nu måste jag ställa frågan till en expert. Varför är Finland så shit på Eurovision? Vi är inte shit. Svaret är att vi har dålig självkänsla i det här landet. Finland är ett fantastiskt schlagerland. Ett fördomsfritt och underbart schlagerland som har testat allt. Vi har testat etno, vi har testat visor, vi har testat country, reggae, hårdrock. Och ofta har det gått ganska bra för oss. Vi har visserligen kommit sist ganska många gånger, men väldigt många gånger 10 i topp också, det ska vi inte glömma. Men vi är ju inget sånt powerland som Sverige till exempel inom Eurovision. Men vet du, vi håller på att bli. Kolla på låtarna som tävlar i Melodifestivalen i år och jämför dem med de som är UMK-finalister. Så tycker jag faktiskt att Finland verkligen inte behöver skämmas. Tack Thomas Lundin för att du ställde upp. Stort tack. Tusen tack. Vad roligt att jag fick vara här.